Vi har Robert Hedman i sista köket. 7,5 minut kvar innan Robert presenterar sin mat. Han är sist ut idag. Han tävlade uppe i Uppsala och gick alltså vidare då som en av de bästa tvåorna så att säga. Vi flyttar bort lite grannar. Så. Vi har en skön lampa här nämligen. Jag blir omdirigerad. Ja. Du käkade ju det här maten i Uppsala. Mm. Vad kommer du ihåg av den? Jag kommer ihåg att det ser i princip likadant ut idag. Det är alltså en kryddstekt svensk dovhjortsrygg och skuren korv smaksatt med himmelsraften med ost. Serveras med persiljerot på tre vis samt svenskt konferenspäron och smaker av timjan. Jag vet inte vad jag ska stå. Oj, så vi har en skugga ju allting här nu. Det blir konstigt. Robert har ju väldigt bra ljus på sin model. Fullt blåst där. Då har vi korven som presenteras nu. Själva gjort filén smaksätter då Robert med muskott, lagerlag, timjan och kryddnejlika. Han kör den sen i en 100-gradig ugn tills innetemperaturen når 50 grader. Sen kör han en korv i svinfjällstor, lite större korv på hjort, lite karré, späck, timjan och persilja. Sen har du skrivit himmels där, Anders. Ja, det är, jag fick inte plats med hela ost. Här kom en LRF-skärm. Yep. Ja. De flyttar ut. Ja, det är osten som jag skrev där. Den ska vi prata om lite sen. Jag är inte så... känner inte till den så väl, så jag vill gärna prata lite med Robert om den. Mm. Sen har vi ett härligt päron och korving krisp. Torkade päron och rostad korving som kommer fungera som en liten konsistens, udda konsistens. Brynt smör bakad persiljerot. Igen brynt smör, det är många som jobbar med brynt smör nu. Ja. Men det är ju bara för att brynt smör tillför väldigt mycket i rätten. Eller som Tom Sjöstedt brukar säga, brynt smör i livet. Det brukar Tom säga, det är därför att Tom gympar väldigt mycket. Inkokt päronkompott, citronsocker. Pomodo Normandie. Det är alltså en ett starkvin kan man säga. Mm. Som då kokas med här i kompotten. Jag flyttar mig åt sidan. Jag ställer mig jämte Klas så. Det ser, något som jag tycker är lite festligt med den här rätten är att ofta brukar det vara små portionsbundna korvar. Nu är det en riktigt fetingkorv istället som är skur i en schysst skiva och den. Då blir det att man kan få den lite saftigare. Man kan köra korven verkligen på innetemperatur och få den helt perfekt. Och den ser ju onekligen ganska välfylld ut med massa, ifall det är späckbitar eller ostbitar. Ja, hur som helst. Det ser gott ut. Absolut. Det blir en... man kan kalla det lite mer rejäl uppläggning av det hela. Och man känner liksom ingredienserna mycket tydligare. Yeah. Som sås till den här rätten så gör Robert en päronsky. Päronlök, puts, kycklingbuljong och pomor igen. Och lite timjan som en avslutning då. Han har 3 minuter och 20 sekunder på sig. Nu. Nu ser vi här, då kommer lite små kantareller. Vi har lite slantade morötter. Sen ska vi då ha persiljeroten på tre vis. Det är nog en. Vi har en som är små slantar, vi har en puré där och sen har vi den... Det är smörbakad. Den smörbakade där, ja. Och det är ju en härlig ingrediens. Den kan ju uppleva den. Man upplever den lite söt och fyllig, tycker jag. Som sagt var såsen då är en härlig päronsky som är baserad på
kycklingbuljong. Och den kommer Robert servera vid sidan om i kannorna där borta. 2,5 minut. Robert har ju tävlat en del tidigare. 2 semifinal i årets kock. En sista chansen. En finalplats i årets kock 2011. Så att han har ju varit med på kökstävlingsscenen tidigare. Och man ser ju att han har varit väldigt lugn när han tävlar och lägger. Och det är ordning och reda i köket. Metodjuryn går alltså runt och tittar hela dagen i köken. Och det är väldigt viktigt att man jobbar snyggt och prydligt. Att man har ordning på sina grejer, för annars får man avdrag på det. Så det gäller inte bara att laga god mat med bra balans, utan det gäller verkligen att se till att det är ordning och reda i köket. Jonas, får vi höra med metodjuryn, hur har det varit här idag? Det har varit jättebra. De vet ju vad de håller på med, så det har inte varit några konstigheter, tycker jag. Nej. Ser du någon skillnad på semifinalerna och den sista chansen då? Nej, men alla är väl medvetna innan de går in i tävlingen vad som gäller, just hur man ska jobba i köket och att det poängsätts också, så att alla är väl förberedda och de jobbar rent och snyggt, och som sagt, det är inga direkta katastrofer. Ja, skönt. Det här är som är väl största, så att säga, avdragshotet är ju tiden då. En minut. Nu är det en minut kvar, att så fort man drar över en sekund så försvinner 8 poäng, och det kan ju betyda väldigt mycket. Rika, kan vi gå lite sidan? Kan vi... Så håller du tillbaka sen. Då har vi 42 sekunder kvar. Sista tävlande idag är Robert Hedman, alltså, av de här 8 semifinalisterna. Alldeles snart då, om 30 minuter, 30 sekunder, så har vi fått fram 4 finalister till Stockholm. Det vi ser är alltså en kryddstek, svensk dovhjort. 10. Så maten är klar, säger Robert. Och nu kör han såsen vid sidan. När det är 0 nu kan ni ta maten, servisen. Applåd för Robert. Applåd för Robert. Bra jobbat. Ja, ska vi ta oss tillbaka till bordet. Väldigt varm sås, vilket är smart att köra till juryn. Så upplever de hela anrättningen något varmare än vad det är i den här lokalen. Så, sista vi ska käka nu. Nu när sista tallriken ut, så har ni möjlighet att se alla rätterna uppe på andra våningen, så ni kan bilda en egen uppfattning om hur det står till med allt. Utseendet är en sak, men som sagt, de får bara 10 poäng max på utseende. De kan få 20 poäng per jurymedlem för smaken. Så smaken är mycket viktigare då än... Ska vi försöka få lite hålla ljuset på den där? Ja, vi har lite sånt... Där kommer Robert. Här kommer Robert. En applåd. Bra jobbat, Robert. Jag sköter såsen då. Se om du kan... Nej, men, nej, så. Du, ställ dig där, för då får vi lite ljus på maten. Jag drar på här ordentligt nu då. Så ja, perfekt. Man ska fylla hela tallriken. Hur känns det, Robert? Känns det bra? Det känns bra, det tycker jag. Ja. Det flyter på bra idag, tycker jag. Det är inga konstigheter någonstans? Nej, inga fandäster och överhuvudtaget. Det var väl lite kallpreppen och det orolig för transporten, men det gick jättebra. Okej. Okay. Om du jämför idag med semifinalen, vilket känns... Är det lika bra? Man fick ju feedback från juryn från förra gången, som har tagit till sig det och lyssnat lite grann på dem, och mer syra i såsen kanske och lite... Ja, det var lite för lite syra sist. Mm. Och stekgrad på kött och så vidare, men annars är det ju samma lika liksom. Vad säger Anders om syran? Syran satt jättegott, härlig sält också. Om vi tittar på dina bilder här. Du kan... Det här är ju då... Den till vänster är den
inskickade bilden. Ja, det är jag som har photoshopat den lite så den är lite suddig, men upplägget är ju bra. Grejen är att den är ju fotad från olika håll bara. Ja, så precis. Det är ju en fram- och baksida på rätten. Precis. Men är du konsekvent här, du fortsätter i samma spår som du har gjort från början? Ja, det tycker jag. För här är ju i princip ingenting som skiljer de här åt. Om vi jämför. Nej, med... Nej, jag tycker definitivt det ser exakt likadant ut med inskicket och det är det som är det viktigaste nu. Ja, och jag tyckte jag gjorde det bra i Uppsala också så att jag har gått på samma linje igen. Och vi bara kastar oss över maten här. Ja. Det är vi ska göra. Det är jättegod korv. Vad sa du att de juryn i Uppsala tyckte att... Hade du understekt gjort den? Ja, lite överstekt. Någon grad liksom. Okej. Mm. Så vi drar ner den in i temperaturen lite grann nu. Så nu kör du en 50 grader i 100 grader i ugn. Mm. Ja, det är det vi pratade om innan. Temperatur, eller gradantalet är ju otroligt viktigt. Mm. Ja. Som du sa, Anders, härligt syra och bra drag i såsen. Korven är god, men osten. Berätta lite om den osten, vad är det för ost? Himmelsraften har jag kört då, och nu har jag kört ett extra lagrad himmelsraften. Och den är från Oviken upp till Jämtland. Okej. Okay. Det är en komjölksost då, som är en hårdost. Mm. Som är en ganska mild ost fast ändå vällagrad. Ja, man känner mildheten, den finns där men den stör inte alls tycker jag. Berätta lite om tartan. Jag har gjort persiljerot på tre vis. Då har jag gjort en persiljerotspuré då, och så har jag gjort persiljerot som jag bakat i brynt smör. Sen har jag gjort en frasig persiljerotskrutong då, som jag kallar det. Jag har tagit rivet persiljerot för hand och mandelpotatis och blandat upp med lite grädde och en äggstanning då kan man säga. Bakat i ugn, kylt ner och sen friterar vid servering. Du är inne på det här också med lite alltså motsats och krispigt och krämigt och syran och sötman. Ja, laga mycket mat med krispigt. Alltså det ska vara olika konsistenser. Bryter tycker jag är viktigt när man äter överhuvudtaget. Mm. Alltså, jag fotade en så här fint crisp du har där. Ser otroligt fint. Kavringscrisp står det på. Och det är alltså lite kavring. Är det torkade persiljerot också, eller? Nej, det är päron i. Päron, timjan, citronskal och kavring. Det ser otroligt gott ut. Så här en rejäl hög. Väldigt, väldigt fint. Direkt i alla fall. Direkt. Ja. Denna rätten kan vi ju konstatera väldigt snabbt att den är också väldigt mustig och fyller fin från alla de här ingredienserna. Päronet gör ju sitt och såsen är ju absolut kraftig och trevlig. Bra jobbat, Robert. Väldigt bra jobbat och nu har du bara 25 minuter tills det är resultat. Ja, tack så mycket. Applåder.